Den 9 september i ett regnigt Karlstad gick den stora Pride-paraden för alla människors lika värde genom stan. Den började och slutade i museiparken och enligt arrangören så räknade de med cirka 5000 deltagare i paraden, men det kan ha varit många flera. Och i paraden gick även representanter för många företag, organisationer, föreningar, politiska partier och idrottslag. Hur har det gått under Värmland Pride? Jo, men det har gått jättebra. Alltså, nu har vi hållit på i 6 dagar och det känns väldigt bra att det blev så lyckat att så många kommuner och andra personer i idealorganisationer har ställt upp och gjort det här till en verkligen en bra vecka. För att synliggöra HBTQ-personers rättigheter och synliggöra att det finns HBTQ-personer i länet. Och det tycker jag, det har blivit lyckat ändå, trots regn och annat. Det är först nu vi står här i ösregnet. Ja, men precis. Så känns det faktiskt. Ja, gud vad det regnar. Det är nu man tänker på det. Nej, men det har inte regnat. Det regnade lite i veckan när vi var ute på Pride-turnén. Men sen har det varit väldigt, sen har det varit lugnt. Alltså det har regnat lite, men det har inte varit så jättemycket som har stört egentligen. Tåget tyckte jag var mycket, Pride-tåget var mycket större än i fjol. Ja, jag känner också det. Jag sprang mig runt som en som en dåre, känns det som. Men jag tyckte också det. Jag kände att tåget aldrig tog slut när vi började gå. Så jag tror att det var väldigt många som deltog. Och det tycker jag var häftigt. Flera organisationer som är nya också i år. Ja, det var uppemot 50 ekipage. Och jag tror att det var någonting omkring där också i år. Eller förra året. Men det var väldigt många nya organisationer och sådana där institutioner som ställer upp. Och det tycker jag är bra. Så arbetet med ett Värmland lika för alla, det går bra? Ja, jag tycker att alltså det går ju bra. Just under den här veckan är det också enkelt att göra det på något sätt. För jag tror att det är bra att man gör en vecka så att människor har tid att tänka och tänka så här, vad kan vi göra för den här rörelsen? För Pride är ju ändå så här, även fast man tänker att det är en vecka bara, så behöver man ju arbeta med sakerna liksom under hela året. Men jag tänker att det kanske är att vi ändå så här gräver startgropen för att andra ska liksom göra det också. För det är svårt som en liten organisation att förändra hela länet. Men vi vill ju påverka kommuner och landsting och skolor att fortsätta arbeta med det här. Det tror jag är en bra startlina liksom. Och efter den här succén så kommer ni tillbaka nästa år, va? Ja, det tror jag att det blir faktiskt. Med bättre väder. Ja, gud, jag längtar. Alltså, jag ska be till gudarna.